Då så. Då har jag en AIS, jag med. Är det cold start som gäller? Ja. Jag har Kom åt inte... vänster med. Vad sa du? Kom åt vänster. Nice. Ja, kolla, han kommer köra rakt in i braggen. Så blir det som sagt så. Titta. Chief, turn on the ground power. Alltså, jag har aldrig sett det hända för uppdraget. Det är... Ja. Ground power is now on. Det här var det här. Dioter. Den andra klarade sig i alla fall iväg utan problem. Ja. Stackarn, kolla på våra skins. F10 ska ganska fint. Nice. Ingen hål. The show must go on. Exakt. Så, då stoppar vi. Jag har inte memorerat cold start. Okej. Stäng huven. Och slå på strömmen och lågtrycksbränslet. Det är de här två under huvudströmmen och LT-kran. Vänta 2 sekunder, jag ska se om jag... Det här kommer bara bli ett stort jäkla clusterfuck. Jag har som sagt inte memorerat någonting om vart någonting alls sitter. Ja. Okej, men till vänster har du ju huvudspaken. Yes. För att stänga. Stäng den. Och under den har du huvudström och LT-kran. Tryck på dem. Så slår du på generatorn. Som är precis där. Alltså allt du måste göra för start är... Du som måste starta är V-gasen. Så när generatorn är på, då trycker du på gasreglaget. Vänta, jag gjorde en sak fel. Jag gjorde en jäkla massa saker fel, upptäckte jag. Men en av de saker jag gjorde fel var att jag misstog gasreglaget för huvudfällningen. Det är ingen fara. Där har vi huvud... Där hade vi huvudströmmen. Det har bara en massa varningslampor givetvis. Därför att... Det är ingen fara. De kan du släcka snart. Yes. Ja, till höger om huvudströmmen har du LT-kranar. Eller lågtryckskranar. Yes. Och sen under en generator. Vänta, jag tror att jag gjorde något. Alltså som sagt, jag har inte alls memorerat den här processen. Men vad i helsike? Jag lyckas ju med bragden att nollställa min... LT-kranen är till. Bra. Och nu kan du stänga av ditt huvudvarning. Det är bara att trycka på lampan. Yes, huvudvarning av. Ja, okej. Okay. Generatorn, den är precis vid resten av motorgrejerna. Yes. Den ska vara till. Huvudström till, generator till. Ja, och sen klickar du på gasreglaget för att kunna frigöra det. Och sen trycker du på startknappen som är rakt framför. Vänta, jag verkar inte kunna frigöra mitt gasreglage. Och så trycka högst upp på den så du får en liten grön ikon. Ja, men jag får den, men det händer liksom ingenting. Nu! Nu har jag frigjort gasreglaget. Ja, och så trycker du på knappen rakt framför det. Det är start. Knappen. Inte återstart. Yes. Utan start. Yes, jag hittade det. Nu ska jag bara hitta huvuden också. Om du kollar på högra. Varningslampan så borde det stå startsystem, rättningssystem. Yes. Ja, nu längst bak till vänster i kontakten har du en liten slott för din datastav. Du trycker på den för att sätta in datastav. Vart då, sa du? På bakre väggen till vänster av den.
Vakna väggen till vänster. Det här... Det kommer bli en... Yes. Där är ni. Där, nu hittade jag den. Den är... Bra. Och nu så tittar du på din datapanel. Det är till höger om ditt högra knä. Yes, datagrejen känner jag till. Vilka siffror ska jag slå in? Du går in i reflådan och slår in 9-0-9-9. 9. Och så trycker du på LSSKU. Fråga, hur skriver jag en nolla nu igen? Det är knappen. Ja, där. 0-9-0. Jag föreslår att du sätter det på ditt tangentbord. Jag använder till exempel numpaden där. Och sen så har du tillägget ut och aktpås. Aktpås, klar. Ja, sen precis till höger så har du en liten röd grej. Det är för syret den tror du på. Yes. Och sen till höger om ditt huvud, ungefär vid ögonhöjd, där har du armeringen för inte mer raketstolen. Yes. Så den är skarp. Sen för övrigt, master mode now. Och vad sa du? Master mode är återigen på vänster sida. Den sätter du i nabbläge. Och sen så har du, så borde din SI vara igång, så kan vi köra. Yes, SI sätter igång. Vänta. Ja, signikator är igång. Ja. Trimma 3 grader nos upp, du har indikatorn lite längre fram än alla motorgrejerna. Yes. Du har rollcent och sen nos upp, ungefär 3 grader nos upp, räcker. Yes. Och så bara trycker vi på bromsarna för att släppa parkeringsbromsen, så kör vi. Varför var bromsarna? Det är, du borde väl ha det på nödvändigt och så har du det, annars är det dubbel B. Okej, då prövar vi om jag har låst... Hey, what are you doing? Glöm inte att stänga huden. Jag behövde också göra en annan sak för att komma in, såg jag. Och det är att jag behöver snacka med ground crew om att... Om att... Chief, turn off the ground power. Jag hade ground power på. Nu behöver jag bara hitta... Med min metod så behöver ground power is now off. Jag har inte namn med motorn. För den startar generatorn. Så vart stänga huvudet någonstans då? Det är det där handtaget. Vid gasen. Som det står 52 på. Yes, jag ska hitta det. Ah, där. Nu ser jag det. Du trycker fram vänsterklick. Stänger huv. Gör du inte alls? Ja, visst det. Nu, ja. Du behöver egentligen inte ground power, utan det är snarare något man har när man inte ska starta motorn direkt. Så när vi kör uppdrag med resten av Wallström så brukar vi köra med det. Men när det är jag bara ska upp direkt och skit i det. Ja, men det kan jag förstå faktiskt. Så ställer vi upp gator höger, du tar vänster. Så kan vi köra antingen formationsstart om du vågar det, ska vi ta. Jag tar vänster, uppfattat. Bara så att du förstår, jag kommer se till att jag bekräftar det du säger. Därför att det här är liksom way beyond någonting vad jag gjort förut. Jag var nära på att ta höger där bara för det. Vi kommer ha lite asymmetriskt luftmotstånd. Nu är du inte på vänster sida, nu är du på mitten av banan. Ah, never mind. Så jag flyttar fram lite. Gör så. Så, nu känner jag mig... Nu bara rätar ut. Har rätat ut. Ja, och stannar där. Håller position. Så, okej, vi kommer ha lite asymmetriskt uppmotstånd. Jag fattar. Som KBn
är lite mindre än en ARA-kapsel, så vi kan väl driva lite åt vänster. Så jag är förberedd på att använda roder. För övrigt så glömde vi förstås lamporna. Så till höger har du alla ljuskontrollerna. Antikonditionsljus, lantern, formationsljus och ledljus. Antikondition slår vi på och lantern sätter vi till halv. Yes, jag ska bara hitta dem. Det är jäkligt mycket knappar i den här förbannade... Där hade vi dem. Antikollisionsljus på. Ja, och lanternen på halv. Lantern på halv, antikollisionsljus på. Check. Okej, okay, från mitt håll så är det inte på, fast det är säkert bara en bugg. Nej, vänta. Nu då? Nej. Antikoll ska vara fram till. Vad sa du? Den ska vara i läge till. Antikoll är på till. Lanternan är på halv. Ser du mitt antikollationsljus? Svar ja. Alltså röda på taket. Nej, inte det röda på taket, men jag ser dina styrbord och babord. Okej, då är det en bugg bara att jag ser det som till kollisionsljus. Okej. Det är bara att om man vill ha cockpitljus så har man dem långt bak till vänster. Har man det. Det är tre stycken vrid grejer. Jag brukar ha alla ljusen på fullt förutom ett floodlights brukar jag stänga av faktiskt. Det är fattat. Det är natt. Okej, men vi kan köra typ 2 sekunders intervall. Jag har fattat. Så tar vi zon 2 start. Så stoppa bromsen och spolar upp. Och 3, 2, 1. Adjö. Gå direkt in zon 2. Så jag kommer så rakt som möjligt på banan. Jag har fattat. Och rotera. Försiktigt så det inte drar alldeles mycket alfa i roteringen. Yes, det har fattat. Och ställ upp. Det är alltså G på tangentbordet. Yes, det har jag koll på i det här laget. Det känns som att nosen pekar för mycket uppåt. Då får du kompensera med trim. Yes. Då går tillbaka till zon 1. Och svänger mot brytpunkt 1. Du får göra som du vill för att komma ikapp. Jag har fattat. Jag planar ut i 400 meter. Så försöker jag helt enkelt komma ikapp, ja. Jag hade hoppats på att det skulle gå lättare, men jag flyger ju åtminstone, så alltid något. Ja. Men du ligger långt framför mig, 4 kilometer vid det här laget. Ja. Jag tar det. Min EBK var inte tänd, det var därför. Vad sa du? Jag har utfört hela den här manövern utan en tänd EBK. Jaså? Det måste verkligen. Så hur kommer det sig att inte var EBK igång? Jag vet inte varför. Var det att trycka gasen ända fram? Jag trycker gasen ända fram, men EBK... Det är skumt. Hotasen har ju ett läge över den automatiska stå på EBK, men det gör den inte, så. Okej, vänta, jag saktar ner. Det borde ändå vara okej. Nu envisas min förbannade gas. Vänta, jag ska se om det här. Om du tittar över din fartindikator, eller fartmätare, står det AFK i rött. Nu har min gas dött helt och hållet. Ja, därför undrar jag.
om du sitter över din... Det står ASK, ja. Hastighetsmätare. Lyssna på mig. Över din hastighetsmätare, under de tre lamporna. Yes. Står det AFK i rött? Ja, det gör det. Tryck på J. Klart. Du har råkat sätta igång automatisk fartkontroll. Vilken kommer försöka... Alltså, ja, fast den slog jag... Jag slog på A och... förlåt. Nej, men, jag slog på autopiloten för att jag ville ha ett stabilt plan medan jag försökte fixa motorn. Ja, men... nu är det inte autopiloten vi pratar om, utan nu är det automatisk fartkontroll. Det är en helt annan sak. Okej. Okay. Jag har fortfarande förlorat. Jag kommer krascha. Jag kommer krascha. Så nu borde du ha kontroll över... Ja, vad händer nu? Jag kraschade. Varför? Jag fick aldrig kontroll över motorn. Trots att du stängde av AFK? Trots att jag stängde av AFK. Alltså om någonting händer... Någonting hände med... hota sen som, alltså jag klickade på gaskontrollen och sen så drog den tillbaka sig. Jag tror att vi kan ha råkat låsa den igen, men jag kollar hota sen för säkerhets skull. Jag misstänker att du stod på AFK i en låg fart. Ja. Och den kan inte använda efterbrännaren. Och den siktar alltid på att hålla 550 km i timmen. Okej. Okay. Vilket betyder att när du är så långsam och så tung så kan du inte accelerera, utan du bara saktar ner mer och mer tills motorn pumpade. Jag förstår. Så ja, för att stänga av AFK, eller sätta igång och stänga av, så trycker man på J. Alternativt finns det en spak vid gas, eller inte gas, vid handtaget för landningsstället. Precis, så du kan råka trycka på det när du försöker öja stället, om du inte tryckte på knappen istället på tangentbordet. Eller hur gjorde du när du fällde upp stället? Jag körde G. Okej. Ja, kan du råka trycka på J någon gång? Jag tror du måste inte det, men... Du måste komma igång. Det var synd. Det var synd, för det började bra. Måste vi gå igenom startproceduren igen, eller kan det? Jag ska se om jag inte kan fixa det här tillräckligt bra. Vi får som sagt se. Det kan vara så att jag kan göra en hyfsad imitering av en cold start, om inte annat. Jag flyger tillbaka. Gör så. Så, jag har fått igång det mesta. Det är egentligen bara siktlinjens indikatorn jag behöver få igång nu. Master mode in nav. Vad sa du? Men det, master mode in nav. Och sen måste du där var det. Så måste du fortsätta fixa det. Med det. Datastaven. Ja, datastaven, ja. Som och ladda informationen från det. Vad sa du? Datastaven är i... Och så ska jag yes. Och så går du in på reflola input. Yes, det har jag gjort. 9-9-9 eller LSS-7. Japp. Tror jag i alla fall att jag har gjort. Yes, då kopplar vi loss bromsarna. Gick mycket fortare den här gången i alla fall att köra cold starten. Sen så är jag övertygad om att jag har fuskat med någonting, men vi får se vad det blir när jag kraschar igen, om inte annat. Så länge du inte trycker på J så... Ja, nu kan du köra en zon 3 start. Och så kommer jag att få mig upp på dig sen. Ja,
Jag bekräftar att efterbränningskammaren är igång. Så ni, så en sekund efter att man har lyft så fäller man istället. Yes. Jo, det gick mycket bättre den här gången. Jag har visuellt på dig. Oh, fuck, om du vet att man följer brytpunkterna så kan jag bara forma upp på dig. Jag föredrar att vara rote 2 faktiskt. Okej. Men du kan svänga mot brytpunkt 1 i alla fall. Du har en indikator på kompassen. Och så kommer all symbologi visa ha den här på din SI. Om du bara svänger åt vänster. Yes. Det är en gul punkt, eller hur? Ja. Får jag bara hoppas att jag i min hast fick siffrorna rätt så... Stig inte för mycket för en väldigt god månbas. Jag har fattat. Jag ser det till höger om dig. Passerar till höger. Jag ligger på den kurs som jag programmerat in för brytpunkt 1. Du ligger helt fel. Uppfattat. Okej, sväng höger 085. 085, klart slut. 090 nu. Jag formerar mig helt enkelt på dig så gör vi så. Ja. Jag ligger i ganska behaglig fart nu. Yes, jag ser det. 650 ungefär. Okej. När du väl har format upp på mig så ska vi rensa din dator så ska vi testa igen. För du måste bara ha tryckt alltså, in jag har, fel på. Jag har... alltid haft, även med liksom i tutorialen, haft problem med den där saken. Okej. Okay. Nu blåser du på autopiloten nu. Så jag trycker på höjd. A och H. Så flyger jag efter dig. Och så kan vi gå igenom det här. Jag har fattat. Jag ska bara fixa en sak innan vi gör det. Och det är att jag vill ha en lite mer så. Nu kör vi. Dra av lite gas. Har du en aning? Okej. Första vi gör är att dubbelkolla att datastaven faktiskt är i. Yes, datastaven är i. Bra. Okej, gå in på datapanelen. Tryck input. Och sen... den var på output. Lilla... Vad sa du? Den var på output. 9-0-9-0-va? För säkerhets skull. Nej, inte 9-0-9-11, utan 9-0-9-9. Men vänta lite, innan du gör det. Yes. Sätt den på output igen och sen sätt den input. För att, den är på input. Okej, så du har bara nollor där va? Nu har jag 9, en 9 okay, i början. Sätt den på output och sen på input igen. Okej. Okay. Eller på ut och in, rätt och sätt. Yes. Okej, ser du lilla knappen som står rensa på? Yes. Ja, lyft locket, tryck på den 2 gånger. Tryckt 2 gånger. Okej, så fäller ni locket igen. Fäller nu kör vi där igen. Ref Lola, input. Ref Lola, input. 9-0-9-9. 9-0-9-9. Så trycker du på LSSKU. Vart var den då? Vid brytpunkterna. Till höger. Den hittar jag inte. Om du tittar på alla... Så du har 2 rader runda knappar. Eller rader runda knappar. Yes. Jag ser dem. Ja, LSSK. Där här vill jag.
Ja, sen sätter du knappen i ut och aktpaus. Och nu måste du ta upp. Jag ser det. Så, klart. Okej. Bra. Nu, om du trycker på B1. Yes, ge mig 2 sekunder. Så ska jag bara se till att... B1. Yes, klart. Vad har vi för kurs till B2 då? Vad sa du? Vad måste vi ta för kurs för att flyga mot B2? Alltså, jag har fortfarande den gula saken bakom oss. Ja, men vilken kurs säger du att vi ska ta? Jag vet inte hur man läser ut det, jag är ledsen. Okej, vänta. Vi svänger vänster. Den här ringen är en kompass. Yes. Och gula saken är på kursen som vi måste ta. Ja. Så nu ligger den rakt på 300. För mig eller ligger den... 300 egentligen, fast det är... Den ligger, för mig ligger den runt 290. Ja, det är bra. Och om du kollar på avståndet, det har du till höger. Borde det vara ungefär 4 mil. Till höger på frontbrädan. Eller frontpanelen. Yes. Stämmer det med dig? Jag har en grej på SI som räknar ner från 29 just nu. Men jag ser ingenting som räknar... Det är din radarhöjd, det är inte det vi pratar om. Okay, till höger på frontpanelen. Vad sa du? Till höger på frontpanelen har yes. du... Det borde stå B2. Och sen under det har du en grej som nyss gick över till 20 meter för mig. Det är avståndet till B2. Jag är ledsen, men alltså... Det är lugnt. Ingen fara. Jag kommer visa dig screenshot. Yes. För jag hittar ingenting till höger. Jag hittar bara de vanliga mätarna. På frontpanelen. Inte på höger sidokock, utan på frontpanelen till höger. Yes. Ja, längst ner till höger där är det bränsle, eller hur? Yes, jag har bränsle. Ja, precis över den. Där har du avståndet till B2 som det står över. Ah, nu ser jag. Tror jag. Ja, det står bara B1 och sen så 40. Om jag inte har räknat helt fel. Se till att du är på B2, inte B1. Ah, så förlåt. Det B2. Var my bad. Jag har gått in i molnen dessutom också. Så. Ja, det är ingen fara. Du kan gå ner i höjd lite. Och så svänger vi vänster för att undvika de här bergen. Yes, vänta till så. Då borde jag vara på B2. Jag har tryckt på B2, men den ändras inte. Då måste du se till att du faktiskt är i aktpaus på datapanelen. Det var jag inte. Det måste det vara. Så, byt till aktpaus. Okej, öka farten och kom ikapp mig. Uppfattat. Ökar farten och kom ikapp dig. Jag flyger extremt långsamt. Okej, men då har du det här. Det står vilken brytpunkt du flyger mot. Och så står det avståndet till brytpunkten under det. Yes. Det står i kilometer, sen när det går över 40 km, då går det över till mil. Alltså, svenska, ordentliga mil. Ah, så det, ja, det står fortfarande över 40 mil där. Då har något gått fel. Antagligen. Så, alltså, du får ursäkta, men jag trodde inte att ett attackuppdrag skulle bli så här avancerat. Så. Nej, alltså det är bara att vi måste följa brytpunkterna. Och det är... Jag försöker lära dig hur man gör det. Ja, det uppskattas. Du verkar ha jäkligt mycket tålamod med mig. Och det uppskattar jag verkligen. Okej, sakta ner lite. Sakta ner. Jag tror jag råkade sakta ner lite för mycket när jag hoppade in i molnbasen. Ner under molnen. Ner under molnen och förhoppningsvis inte in rakt in i bergen. Så ja. Yes. Jag tror det är bättre okay. Att vi fortsätter det här uppdraget helt enkelt. Men du får leda så får jag vara rot 2 helt enkelt. Okej. Okay. Så får... Jag ligger till höger om dig.
Yes. Som du lägger dig till vänster om mig, så svänger vi höger. Uppfattat. Vi måste gå igenom det här när vi landar. Du. Ja, nu ligger systemet. Gud vad du vill kolla att du är i master mode nav, det är till vänster. Och att du ligger i aktpos på datapanelen. Ligger det i aktpos på datapanelen? Och du har B2 vald. Och jag har B2 vald. Jättekonstigt. Skulle jag befinna mig i aktpos när jag programmerade in siffrorna? Nej, det skulle vara i reflådan. Bra, men då gick okay. Den saken rätt i alla fall. Vi tar vänster nu. Det roliga för dig är att ditt tålamod belönas i och med att varenda person, om det är någon som tittar på det här i efterhand, så kommer de tycka att du är fantastisk och jag är en bumbling idiot liksom. Det jag har ju Olle Blå som min heter det, min profilbild. Jag kan faktiskt leva med det, därför att det här är lite knepigt att ta in på en och samma gång. Men som sagt, tanken var att jag skulle använda min långhelg till att... Nu går jag in för fort. Det är ingen fara, jag ökade farten åt dig. Så, du får bara dra av gasen lite. Alltså, jag ligger med gasen helt i back nu. Ja, då får du öka fort. Tanken var att jag skulle använda just den här långhelgen till att köra igenom alla tutorials flera gånger. Så att jag liksom fick att det hela satt. Nu har jag i alla fall ett sätt att snabbstarta Viggen på, vilket faktiskt är det är rätt okej. Okay. Okej. Jag ligger med... Om du tittar på precis under... EPK-zonindikator, så vet du de här tre lamporna. Yes. Precis under det ligger jag med nålen på 1.7. Det är alltså trycket på så utifrån motorn. Jag har fattat. Så du kan försöka matcha det när du kommer ikapp. Jag ska göra mitt bästa. Ja, okej. Nu när vi har tid så kan vi konfigurera alla våra knappar för strid. Eftersom vi använder raketen måste vi sätta vapenväljare i läge med attack. Det här har jag i alla fall koll på, hur man slår efter raketer och allting sånt. Ja. Och jag tänker inte krångla till det någonting med lufttrycket. Utan vad vi gör nu, vi slår på radarn när jag säger till och går över i läge anfall på master mode. Yes. Vi är innan nu så går jag till, fan gör du? Det är jag som försöker göra två saker samtidigt. Okej. Okay. Dra av gasen, lägg den i 1.7 på den här indikatorn. Yes, ja. Ja. Sorry. Håll kursen. Okej, okay, håller kursen. Du vet ju master mode väljer. Om du blir låst framifrån, bryt höger. Ta kurs 310. 310. Jag ser dem. Ja, vi vill undvika dem. Jag har fattat. Vi undviker så, dem. Så, okej. Okay, ja. Vi har kyrkas också 5 km till min höger. Det är ingen fara. Vi... låga och snabba. Jag har fattat. Okej. Okay. Nu måste vi vara lite snabba för nästa brytpunkt. Eller nästa brytpunkt är målet. Så, vapenväljare i attack. Vapenväljare i attack. Okej. Okay. Slå på radarn. Yes, det... Jag har glömt bort vilken hotasknapp jag valde för det. Då pausar jag så får kolla. Yes, det låter bra. Jag verkar inte ha valt någon.
Okej, då vill du ha A1 för att slå på den och A0 för att stänga av. A2 är ganska A1 för att stänga, onödig. A1 för att sätta på den, eller? Ja, A1 är på, A0 är av och A2 är onödig. Jag har aldrig någonsin använt det. A3 var onödig, sa du, eller? A2 var onödig, A3 finns inte. Okej, så A0 och A1 ska ställa in. Okej, bra, då har jag inställt radarn. Vilken radarläge vill du att jag ska sätta på? A1. Då så, då är den på. Ja, och Eller sagt, när du unpausar kommer den vara det. sen du vet master mode-knappen, eller inte knappen, men väljer den. Yes. Ja, när jag säger till så ska den vara i ANF, det vill säga anfall. Och då kommer vår SE att bytas från navläge till ARAK-siktet. Yes. Vi kommer så upp med ungefär 4G i zon 2. Yes. Rulla över till vänster mot målet. Uppfattat. Peka den mot målet. Osäkra. Och sen när den blinkar så skjuter vi. Yes, uppfattat. Nu är du långt till vänster om mig. Uppfattat, långt till vänster. Så sväng lite höger och kom ikapp mig. Svänger lite till höger och kommer ikapp. Radarn verkar inte starta trots knapparna dock. Jaså? Då har du tryckt fel. Nej, alltså jag kan inte ha tryckt fel därför att jag har verkligen bundit upp knapparna på ett sätt som gör att... Testa. Du kanske sätter in A0. Vad sa du? Du kanske sätter den i A0. Ja, fast det ska inte spela roll därför att jag har... nevermind. Nej, men testa att sätta den i A0 istället. Med de knappar som jag har för A1 är på, men så kanske det Radarn blinkar är på. fortfarande släckt. Skumt. Okej, men nu skiter vi i det för du kan ändå köra vanlig. Kör zon 2, ta upp. Uppfattat. Läge ANF, rulla vänster. Är det dig jag Fan, ser nu det hamnar fram? jag över molnen. Jag är inte säker på att det var dig jag såg där uppe. Där har vi målen. Eller Yes. målen. Okej, ta upp. Där har vi målen. Det är två rader. Jag svänger vänster. Du tar den högra raden. Uppfattat. Jag tar den vänstra. Vi blir lysta. Slå på mot mig och kapslarna nu. Eller Okej, motmedel. sikta. Yes. Fyr, bryt till vänster. Träff. Höger rad. Fan, jag missade. Ingen fara. Bryt vänster ändå. Flyg. Bryter vänster. Full fart antar jag. Jag kör zon 2. Ta kurs 0-7-2. 0-7-2. Så jag drar av till max släkt. Så får du försöka fånga upp mig. Jag har fattat. Så vi kan stänga av poddkapslarna nu och du kan dra av gasen. Dra av på gasen. Till typ maxsläkt. Uppfattat. Din KB är fortfarande igång. Okej, då verkar det vara så att... fäller den kapslarna automatiskt? Eller... Vad sa du? Fäller den flares automatiskt när den är på, eller? Ja. Nu är den stängd. Saken var den, jag trodde jag behövde trycka en gång för en flare. Så jag satt och tryckte den flera gånger för att få ut fler flares.
Nej, alltså det är liksom... Man slår på den och så sköter den sig själv. Och så fäller den en varannan sekund. Så trycker man igen för att stänga av. Men jag kan göra det, så jag brukar göra det, att jag sätter på och stänger av snabbt en massa gånger. Yes. Så har man en hel punkt. Yes, jag förstår. Jag har inte kraschat den här gången i alla fall. Ännu. Okej, då tar vi vänster till kurs 100. Fel, 104. 104. Bekräftat. Och slå på att piloten, jag tänker bara kolla hur, eller var dina raketer hamnade. Hur du flyger det? De hamnade till höger om målet. Okay. Ja, man måste verkligen peka rakt mot i god tid. Alltså man kan inte göra några sista sekunders kursförändringar. Nej. Okay. Men jag hade kul i alla fall. Ungefär 760-770. Säg igen. Säg igen. Min fart ligger på ungefär 770. Uppfattat. Jag ligger till höger om dig. Ja, om du vågar lägga lite närmare så får du helst gärna göra det. Jag går närmare. Jag ser till att hålla knappen borta från mina robot 24. Där har vi fältet framför oss. Uppfattat. Och så sakta jag in innan jag kraschar in i dig. Sakta in dig in till klinik. Vänj sig. Det är lugnt. Du kan berätta resten av vägen. Du vill se till att jag inte landar på dig istället för på fältet. Om du bara flyger rakt, flyger rakt. Flyger rakt. Det visar hur snyggt det kan vara när man har lite erfarenhet på typen. Jag ska erkänna att jag satte på autopiloten. Det är ingen fara. Det får man göra som ett information. Gör det lättare för alla andra. Yes, jag ser dig. Det ligger lite långt bak. Så där ja. Så, om du nu skulle bryta vänster med 4G kan vi göra ett vänsterbryt. Och det bara fortsätter den cirkeln. Tvåan bryter. Håll 4G. Hela tiden. Jag har ingen aning om jag håller 4G eller inte. G-mätaren ligger till vänster. Fel till höger. På frontpanelen. Till vänster om där det står vilken brytpunkt du ligger på. Ah. Ja. Men nu kan du fälla ut stället. Och så kan vi börja sänka höjden inför landning. Bekräftar att ställe är ute, men jag ligger i molnen. Ja, som sagt, sänk höjden. Därför att vi ska landa. Du kan också jag har hört att sänka höjden. Vad sa du? Du kan också fälla ner SI. Yes, till landning. Ja. Jag tänker passera det nu så visar jag hur man gör vid landningsvarvet. Landning nav antar jag.
Landning PO om man ska göra en visuell landning. Nu stiger du igen. Yes, jag vet. Jag slog på autopiloten medan jag... Gör inte det. Okej. Okay. Vi vill gå ner i höjd inför landningen. Och nu ska vi inte göra någon kort landning. Jag tror att jag har stallat. Du svänger för mycket. Jag passerar på höger. Yes, jag försöker korta stallen snabbare. Vinka nosen ner. Dyk för att få mer fart. Öka inte andasvinkeln. Okej, jag ligger till höger om dig. Yes. Följ mig bara. Farten ska ligga på kanske 310 innan du svänger in. Jag uppfattat. Och sen minskar man farten i svängen. Jag tänker ta vänster sida av banan, du får ta höger. Jag uppfattat. Nu ska vi inte köra reversering, utan vi ska bara... Det kallas för luftbromsa. Yes. Vi ska bara hålla nosen uppe när vi rullar. Nu jag kommer stalla. För mig. Du skulle förlåt, mig. Jag kommer stalla. Jag kommer krascha. Sväng vänster. Helvete. Ja. Jag är inte säker på att det där räknas som en landning. Vad det sa jag så följ mig. Passerade dig och allt. Jag stallade i sista sekund där. Det var det som hände. Ja. Nej, jag såg att du gjorde det då. Du försökte öka anfallsvinkeln för att komma ut ur det. Det ska man inte göra. Utan du skulle ha kört zon 3 och bara dykit för att få upp farten. Och nu kommer jag vara tvungen att powerslida här för att i hopp... Åh, jag lyckas bromsa precis i tid. Mm. Jag ska vika. Det finns till och med bromsspår efter mitt powerslide. Jag skulle bli avskedad efter den här flygningen. Det var inte världens... Eller, jag kanske skulle det, för det är jag som är en instruktör. Ja, fast det är inte instruktörens fel om piloten slarvar. Nej, men instruktörens jobb är att piloten inte slarvar. Men egentligen skulle jag ju sitta i baksits. Jo, men alltså, jag är ju inte så, jag är inte solo qualified direkt. Jag får gå till nästa taxibana helt enkelt och... Ja, men titta på min landning så får du se hur det ska se ut. Du vet om att det där är att jinxa det hela, eller hur? Nej då. Nej, jag litar faktiskt på det. Så jag vet vad jag gör. Jag tänker vara precis på mitt linjen. Så bara rulla ut. Så håller jag nosen uppe för att använda stora vingens luftmotstånd för att bromsa mig istället för bromsarna. Yes. Rulla lite åt höger så jag kommer att se lite. Och nu kommer nosen ner sig själv. Japp. Så, kör lite tomgångsreversering bara. För att bromsa här. Ge ner för gasen. You do that. Lite ärevarv förbi mig också. Skrutt. Så kan det se ut när man flyger i typ 1,5 år. Jag har flugit i 1,5 dag med det här. Ja. Viss skillnad! Marginell. Marginell skillnad, ja. Vi får hoppa. Det kan inte bli sämre i alla fall. Eller det kan bli sämre, men jag vill inte tänka på det. Det blir inte kall, eller? Vad sa du? Det blir inte kall, eller? Jag har svettat så mycket så jag tänkte vädra cockpiten inför nästa pilot. Aja, baja. Svettas man dör, man. Plus 10 grader. Snöret, det funkar inte. Dessutom har jag varmt G direkt på mig. Exakt.
Jag tycker om faktiskt hur ljudet skiljer sig. I cockpit så är allting nästan jättetyst. Men så fort man fäller upp huven, då hör man liksom ljuden från allt runt omkring. Mm. När de väl kommer och faktiskt sätter in riktiga Viggen nu istället för det här tråkiga, då blir det rejält mycket bättre. Har du sett Viggen? Vad sa du? Så flygande. Om jag har sett Viggen flyga? Ja. Två gånger. Så det är ju... Som fan. Ja, så det är en jäkla upplevelse. Båda gångerna var jag på Malmen, så... Mm. Ska du till Uppsala då? Den 25 augusti? Överväger det faktiskt, men jag tyckte programmet var så tråkigt. Nej då. Så blir det säkert en massa grejer också på marken. Alltså saken var den, jag är lite bortskämd, för att 2016 så var jag på Malmen. Jag med. Och då var det ju ett jättebra program. Ja, men då var det ju också flygandets 90-års jubileum. Ja. Men för mig beror det lite på, det finns också ett Airsoft-evenemang där som jag eventuellt ska åka till Jönköping. Men jag tror, får jag välja mellan flygdag på Ärna och det, så väljer jag ju antagligen hellre flygdagen, så enkelt är det ju. Jag skulle definitivt inte, för jag är med flygande för vilja. Vi ska ha en kurs den helgen på Ärna. Vi håller till det bästa varje gång. Det är skitkul, så vi kommer kanske behöva, eller kanske få hjälpa till med ja, allt möjligt. Då tror jag det är sant kul. Jag hör av mig om det visar sig att jag ska dit. Så kan du gå till Viggenpiloterna och peka på mig och säga: släpp för fan inte honom i närheten av flygplanet. Jag ska försöka övertala honom om att jag kan flyga Viggen. Nej, jag spelar på min dator varje dag, det är något, jag är expert. Klart jag kan flyga Viggen, jag spelar varje dag på min dator. Väljer jag rätt parkeringsplats nu? Släpp in mig för fan. Vad sa du? Släpp in mig för fan. Jag vill köra. Så. Vet du vad snabbt sitter att stänga av motorn här? Så, då kände jag att jag har åtminstone lyckats med parkeringen. Ska vi visa snabbaste sättet att stänga motorn? Vad sa du? Ska vi visa det snabbaste sättet att stänga motorn? Är det att skjuta ut sig? Nej, det är det här. Okej, nu blir du definitivt avskedad. Det där var bara galet. Jag var tvungen att hoppa ut till servern, men det där var bara fullständigt amazing. Okej. Stängdes motorn av, ja eller nej? Motorn stängdes av. Exakt. Men jag tror inte riktigt det var det. Jag hade ju parkerat så fint. Ja, du var klar. Du skulle inte göra något mer. Du var klar. Jag hade förtjänat att få stå framför vårt befäl och förklara varför jag skulle få fortsätta som pilot. Och då tänkte jag argumentera att, men planet skadades ju åtminstone inte. Ja, inte av det du gjorde. Du gjorde inget. Förutom det här med navigationssystemet som vi... Just det, vi skulle lista ut det innan jag förstörde alla planen.